Alla skulle bort. Ungdomar i slitna jeans såväl som direktörer i kostym och slips. Då polisen hade utrymt Kungsträdgården och ungdomarna liksom förpassades till, bort ifrån den ytan så att säga, då åkte ett väldigt stort gäng till, till Medborgarplatsen med tunnelbanor. Och den här kvällen så strejkade polisen också. Och då marscherade det här liksom tåget av ungdomar då från Medborgarplatsen till Skanstull och slog sönder skyltfönster och så vidare då. Det var egentligen en demonstration kan man säga mot det här polisvåldet, men som urartade till någonting helt annat. Så. Den första som hade titeln Kungen i Kungsan var inte jag, utan det var en 16-åring som efter den första kravallen i Kungsträdgården pekades ut av kvällstidningar som kungen. Ja, han ville kallas för det. Han var väl stolt att bli kallad för det, för det var ju ganska häftigt att få sitt namn i tidningar och press. Och det var ganska nytt fenomen, så att man liksom varit så upphåsad som han ändå varit, som någon slags igångsättare av hela de här kravallerna. Det var ju bara en självpåtagen titel som den här killen sa, att jag är kungen i Kungsan, och det tyckte Expressen var skithäftigt. Och det var snack om pistoler och så, och det var ju väldigt nytt då. Alla var ju kung någon annanstans. I Fittja, i Norsborg, i Sollentuna, i Märsta, i Vesby och så vidare. Och kommer ni kung, till Kungsan så är man ju fortfarande kung. Nej, jag är trött på rättegångar och misshandlar. Och, nej, det börjar bli för mycket. Eftersom jag har liksom varit en av de värre här i stan. Nu ska du vara med och spela in en film om det här. Ja, om mitt liv då bland annat. Ja. Vad hoppas du uppnå med det då? Ja, jag vill få andra att inse att det är inte ballt att bråka, att man bara råkar illa ut själv, man skadar andra. 1987 hade filmen Stockholmsnatt premiär, och helt plötsligt fick Kungsan en helt ny kung. Jag tittar ut genom fönstret och ser då väldigt mycket blåljus. Alltså extremt mycket, 40-50 blåljus. Och förstod att någonting har hänt. Då blir man intresserad. Så att jag tog en taxi ner till Kungsträdgården. Och i taxin så hade han polisradio på taxichauffören. Och då hör jag att hela området är avstängt på grund av kravaller. Så jag kom mitt in i det här havet av poliser och ungdomar. Och gick och lyssnade på kommentarer på honom. Det låg liksom en spänning i luften. Hade man hållit upp en tändsticka så hade den liksom tänts. Så spänt var det där mellan, ska säga, polisen och ungdomarna. Och mellan ungdomarna själva i olika gäng. Och jag tyckte det var jätteintressant. Jag hade ingen speciell filmidé efter G. Jag ville bara, visste bara att jag ville göra en ny film om ungdomar. Så tänkte jag, det här vill jag göra. Den här världen med de här ungdomarna som utövar våld. Det var nytt för Sverige, för vårt folkhem. Vad är det här? Och, så jag började prata med ungdomar där, jag pratade med socialarbetare. Och till slut hamnade jag på Citypolisens ungdomsrotel. Där hade de en perm med ett antal ungdomar i. Ett papper för varje ungdom. De farligaste ungdomarna i Stockholm. Och en av de här ungdomarna då var Paolo. Och poliserna själva sa, ska du göra en film, ska du göra det kring honom. Han är bright, han har bra familj, han har bara hamnat lite fel. Han kan nog gestalta det här om du vill göra en film. Och då bestämde jag mig. Jag ska träffa Paolo. Och med den målsättningen gav jag mig ut i ungdomshavet augusti 86. Paolo hörde jag talas om första gången. Var något strul på ett disco. Fan hos gamla Kongensborg. Där Paolo hade kommit in med någon tjack och sånt där. Det var ett jävla liv i dörren i alla fall. Det var första gången jag hade bara hört talas om att liksom, det är någon snubbar från Upplands Väsby och sådär. Paolo höll ju show. Det var en show från början till slut liksom. Att, nu har vi haft tråkigt i en halvtimme. Vad är det som händer? Ja, där går han liksom. Ska vi nita honom liksom? Fula ner liksom. Och sådana saker.
Och bland de här ungdomarna då så var jag ju på jakt efter att hitta Paolo Roberto som jag ville ha för filmen. Jag hade ännu inte träffat honom. Och då spred jag ut det här till ungdomarna. Kan ni hjälpa mig att träffa Paolo Roberto? Och det sa jag då i 3 kvällar. Fjärde kvällen så kom det fram en kille precis här. Och sa, jag kan ta dig till Paolo. Han sitter på Monark på kaféet och fikar med några kompisar. Och så promenerade vi tillsammans då till Monark som låg där. Det heter något annat nu. Och där träffade jag Paolo. Där satt han med några killar. Blandning svenskar och invandrarkillar. Och så kom jag fram till honom och han visste att jag liksom var på jakt efter honom. Så varför springer du efter mig så? Jo, jag vill väldigt gärna ha med dig i min nästa film. Jag har gjort filmen G, jag heter Staffan Hildebrand. Kan du bevisa det så? Ja, visst, så tog jag fram mitt lägg och gav till Paolo. Så tittade han på lägget och tittade han på mig och sa, ja, namnet stämmer. Men det är jävligt lätt att förfalska lägg. Och så skrattade han och sa, sätt dig ner. Kan jag bjuda på något så? Ja, visst, men är det med rena eller smutsiga pengar? Spelar det någon roll så? Ja, så. Okej, då blir det te eller kaffe. Och så skrattade han. Där fick vi kontakt. Har du cigg? Nej, det här är den sista. Vadå sista? Min sista cigarett. Och? Blend. Underbar. Vad gör du? Jag vill ha cigg. Hörru du, när jag säger att jag vill ha cigg, då ger du mig cigg. Fattar du? Kan du lugna dig lite? Och då lugna mig. Om du vill ha ciggen så varsågod och ta den, men ta det lugnt, okej? Rör mig inte, fattar du? Jag hatar när folk rör på mig. Men spänn av, du vill ha bråk, eller hur? Du vill ha bråk. Mitt villkor var ju då att han skulle sluta med våld. Annars kunde vi inte gjort film. Men det var han med på. Strax efter det så flyttade han då hit. Och bodde här i 2 olika omgångar. I samband med filmen. Sista året. Hej. Hej, Paolo. Vi ses. Ja, hej då. Hur vet du vad jag är? Du vet väl hela pluggen. Vadå då? Är du så slåss så mycket? Kanske det, kanske. Nej, jag måste gå på lektion. Förresten, jag tycker det är synd att du håller på med sånt skit. Att du inte har vuxit ifrån sånt här. Jag satt och pratade telefon här hemma en kväll. Innan inspelningen. Och sen kommer han in genom köket, jag hör det. Och så hör jag att det rakar till där inne i köket. Och jag lägger på, eller avslutar samtalet och går ut. Och han är väldigt upprörd och... Han har slagit till väggen där med konservöppnare och är upprörd. Och så sa han att jag hade fel. Därför att han hade då blivit provocerad av något gäng invandrarkillar i Kungsträdgården. Och gått därifrån. Men då sa han att du hade fel. Det känns inte alls bra. Det känns för jävligt. De skulle ha spö. Jag gjorde ingenting de provocerade mig. Men jag gick. Och då sa jag, nu utvecklas du. I den här sekunden. För nu är det du som är modig. De som provocerar dig var fega. Du är modig. Och jag blev jätteglad. Jag gav honom en kram. Kom då! Kom då! Jag skiter i det här, Paolo. Fan. Du blir inte provocerad den här, fan. Jag fick den rollen för att 2 av mina kompisar då, som jag målade graffiti med, de rekommenderade mig då till Staffan Hildebrandt, regissören. Och jag var väldigt glad när jag fick den rollen och det var, ju som, det var verkligen en dröm som slog in, alltså att få möjligheten att jobba som skådespelare under en kort tid. Och, ja, det var ett riktigt roligt minne alltså, faktiskt. Liam fanns ju i Paulus